Shit, vad trångt det är. Aj! Jävlar! Men alltså det är en rejäl rallybil du har här. Alltså, ja. Vad får man ge för en sån här? Ja, en ny sån här får du ge en 4-5 miljoner. Åh jävlar! Ja. Då måste man ha sponsorer. Det måste man ha. Det är helt och hållet sponsorfinansierat. Ja. Så tack till alla mina sponsorer. Det är ett gäng dekaler på bilen som du ser. Och här har du, är det här en fläkt som du har för att fläkta dig själv? Ja, fläkta mig själv. Det kan vara bra, speciellt om det blir regn till exempel, så inte det blir fukt och imma och sådär inne i kupén. Det är inte lortigt direkt. Det är ju snyggt och rent och en jävla massa grejer. Ja, och väldigt lätt mekat, lätt att komma åt. Ja. Vad är en sån här motor? 600 häst ungefär och 900 Nm. Så att det är 0-100 på 1,9 sekunder. Så det är snabbare. 1,9 sekunder? Ja. Det händer grejer när man trycker på gasen. Det gör det. Ja. Hur roligt är det? Det är riktigt häftigt. Det är det. Det är faktiskt snabbare ax i en sån här än i en Formel 1-bil. Så det brukar jag skryta med att det är bland de förändraste bilarna man kan köra. Testa. Törs man sitta fast den? Den står inte på hjul nu liksom. Nej, precis, står på pallbockar här. Ja. Men det ska vara lugnt, ska det vara. Okay. Jag kan ta undan nätet åt det här och hålla kameran kanske. Ja, om du håller kameran där. Får vi se hur det går. Alltså man tar ju sig knappt in här. Hur fan gör du? Akrobat. Ja du, det säger jag inte. Det får bli tv-underhållning. Ja. Flyger man först så här? Kanske. Och sen... Shit, vad trångt det är! Aj! Jävlar! Aj! Går det bra, Harry? Alltså, om du kraschar med den här och får bråttom ut... Ja. Då måste man ha vig, kan man säga. Då måste man ha vig. Även ett nackskydd då, så man sitter fastspänd väldigt hårt. Ja, precis. Så det gäller att vara snabb. Är det här handbromsen eller? Det där är växelspaken. Ja. Den som du har bredvid är handbromsen. Okay. Precis. Så här är en sån här växelspaken, och man liksom bara... Ja, och så håller du full gas bara. Så det är en tändningsbrytare på den. Ingen koppling eller någonting? Det är inte koppling, bara i starten har jag det. Så då håller jag dragläge har jag med handbromsen i starten och så har jag kopplingen då givetvis nedtryckt och så ettan i. Så har jag en knapp som du har där på ratten, en startknapp. Vart här? Precis. Så den håller jag intryckt samtidigt. Du kan hålla full gas och har jag rätt startvarv, det kallas för launch control. Line lock har jag hört om. Line lock, ja. Och sen är det bara att jag släpper knappen och släpper kopplingen och sen bara jag matar och växlar med full gas. Man hör när ni står på startplattan och det gasen i botten med varvstopp som sitter och så. Ja, det är den magiska knappen som du har där. Det står ALS på. Här har en massa jävla knappar. Den trycker vi ner. Så. Ja. Nu låter det att det smäller och far. Och då låter det. Precis. Och det är bra när det låter så. Det är jäkligt bra. Det är jävligt bra det. Nu vill jag prova starten här och leka rallyföraret för 15 sekunder. Förstår. Då ska du göra så här. Du trycker på main, den som huvudströmbryter längst ner till vänster. Ja. Så har du en knapp ovanför, det står start på. Då trycker du in den utan att gasa någonting. Ingen koppling heller? Nej. Nej. Woho! Okay. Kan man trycka lite på gasen eller? Ja. Man ska inte förstöra bilen då. Nej då, det tror jag inte. Hur slår jag av den då? Jag trycker på main igen. Ja. Åh jävlar. Mm. Vi ser hur snabbt du kan ta dig ur den då. Vi låtsas att det brinner nu. Nu brinner det. Nu brinner det. Det brinner. Nej, det är något. Nu brinner det i håret. Nej! Där brann jag upp för länge sedan.